Robban. Här. Om vi räknar på fingrarna. Så idag är det dagen före dagen före dagen före doppade dagen. Så nu pirrar det väl i magarna, va? Inte på mig, för jag vet att jag ska få en BMX-cykel med resestyr och knapphjul. Oj då, vad fint. Fröken, min mormor har virkat en klänning till mig och den är jag ensam om i hela världen. Stackars dig. Min mormor har skickat en korg till mig ända från Spanien som hon har gjort själv. Jag har ingen mormor, ingen morfar och ingen farmor och farfar heller. Min farfar är också där, men vi gräver upp honom varje jul. Janne. Nej, nu tycker jag vi pratar om något annat. Är du klar, Lisa? Vad fint det blev. Linda, du springer ut i pentryt och hämtar lite mera deg. Mamma, min deg är ju inte slut. Nej, men nu är det så att här på lekis så hjälps vi alla åt. Så var nu snäll lilla fröken och spring och hämta deg. Här. Och förresten har jag sagt att jag heter inte fröken. Nej, nu räcker det. Hallå där. Vi ska vara glada att vi överhuvudtaget har någon pepparkaksdeg. Eller hur, Linda? Pintarella di luna, pintarella come latte. Pintarella di luna, pintarella come latte. Pintarella di luna, amo dimentica. Tin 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 tin, racci di luna. Tin tin tin, più raggi di luna, al mondo di luna. Tacara di rinca, di Roberto, Rodolfo, sitta vi a hard. Hey Mimi, Roberto. Nämen, har du bakat dem själv? Ja. Fina, titta. Åh, den excellent! Totala tjocka, gulliga grisar. Ja, Mimi. Du måste se vårt fina svenska julbord. Det är något helt otroligt. Gå in och titta. Men vilka konstiga pepparkaksgrisar. Är du inte nykter, Rudolf? För de här kan ju inte ta in. Mamma, det är ju jag som har gjort dem. Vad dum jag är. Men de är ju jättefina. Titta, jag trodde inte man kunde baka så här proffsigt när man bara var 6 år. Elin, du kan väl visa mig med jordbordet med herr Kraxi? Herr Kraxi? Ja, men hovmästaren, har inte han här? Fältet är fritt framåt. Schiller köper julklappar till sin fru. En päls, tror jag. Kom, ska vi se på herr Kraxi? Fy vad äckligt! Varför tog ni så gulligt ljud? Tycker du grisar är gulliga? Ja, det tycker jag. Fröken, kan man få beställa lite kaffe kanske? Ja, visst, kaffe. Någonting till? Kommer inga alkohol till lunchen så här? Men herregud, de är ju slut. Och därför skyndar jag baka nya julens vanliga pepparkakor. Va? Köper deg? Det är inga riktiga julpepparkakor om man inte gör degen själv. Men vad har du lärt dig sånt trams? Förspill kvinnokraft. Bättre att säga förspill manskraft.
manskraft. Det är ju bara spaghetti. Läppstiftet, då var det läppstiftet. Kom nu ungar, samling. Vi ska prata om julseder. Mimmi och Linda, kom då. Alla. Linda, kom. Finns det någon som kan någon julsed? Fröken, min farfar var från England. Så vi lägger en strumpa på sängen så tomten kan lägga ner paketet på natten. Fröken. Min mormor var från Kina så vi äter alltid risgrynsgröt på julen. Hon bor på ett högt berg där alla har gröna ögon. Precis som monster på frökens kontor. Min pappa kommer från Tjeckoslovakien, fröken. Därför har han en levande karp i badkaret en hel vecka före jul. Sen så dödar han den. En karp, vad är det? Är det samma som gris? Åh, tjejer! Det är en fisk, fattar du väl? Det är ju själv en tant. Är sant det där att tigrar och spelar en farfar varje jul? Klart du kan komma upp och titta själv. Och får jag det, då tror jag på det. Men det där med Ralf Jonsson fisk tror jag inte på. Tänk om vi också skulle hämta våra julsaker. Ja! Jag ska bara hämta nycklarna. Jag går ner. Tonja, mi amore. Tonja, mi amore. La piccina. Rocina. Nu ska vi se. Titta, där står de där krukorna. Då skulle man ju ta upp, Mimmi, va? Vad är det där? Vilket då? Det där. Nej, Mimmi. Det är ju mitt gamla krokodilhuvud som hade på postens maskerad för massa år sedan. Har du suttit på en levande krokodil? Ja, det är klart att det har. Är det säkert? Är levande? Nej. Jag skojar bara. Det är gjort av papper och tapetklister. Du tror mamma gjorde den och sen så målar vi den här tillsammans. Vilken maskerad, Mimmi. Mamma var struts. Och jag var krokodil. La piccina! Vi ska oa hela natten, oa hela dagen. Och Mimmi hon ska rida på en gul banan. Asu ba hu ba di ba du sa ba ya ba po wa. Trappa kan man sa gudan gudan pa sin ladu. Ba du ba de ba su ya du ba di ba su ba du ba ba be. Anders, vad ska du ge din mamma i julklapp? Några juveler kanske? Vad ska du ge din pappa då? Och vad tjater du är? En elektrisk motorsåg kanske? Men du, vad ska du ge din storebror då? En spark i ändan tror jag. Och dina chefer då? Vad ska du ge dem? 1000 miljoner köttben tror jag. Om det blir något över så äter jag upp det själv. Anders, vem ska du dig själv i julklapp? En sån där dödskallerin, vet du, som man kan få i tuggummi med automater. Vart är du på väg? Klockan är snart 8. Jag ska ner till gott och fem. Ja, jag följer med för jag behöver lite luft. Nej, det är hemligt. Är det hemligt? Va? Ja, jag ska köpa en julklapp. Till mig? Ja, just det. Exakt, precis. Till mig.
Varför just kronor? Jo, för pengarna räckte inte. En. Skynda. Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Och så skynda upp och lägg dig när mamma kommer. Alla! Va? Alla! Ja. Har du en krona, Enoch? Ja, ja, jag vet. Jag älskar tuggummikulor. Du är lika barnslig som vanligt. Jag fick det. En dödskallering. Jag får en krona till, Enoch. Viktigt med min lilla. Var och en kommer precis som en trivs. Men alla andra har ju det. Inte jag. Jag tycker det är löjligt med lussekläder. Inte jag. Jag min mamma tycker att det är dumt att alla får vad säger och min pappa tycker att jag passar bäst. Ska vi ta och fortsätta vår avbrutna lilla konsert nu? Så blir det saft och pepparkakor efteråt. Pissbotta! Jo barn, då tar vi Staffan Varen. Staffan var en stalledräng. Vi tackar nu så gärna. Han vattnar sina fålar fem och för den ljusa stjärna. Ja, men jag har lärt mig hur jag ska akta mig, förstår du? Så jag inte ringer barnen. Marcella. Hörrni, vet ni att jag kan en afrikansk julsång? Som de sjunger i Afrika. Den heter Ahunga Yamata. Det betyder, var är min pepparkakan? Ahunga Yamata. Ahunga Yamata. Abasa tuba alla. Abasa tuba. Ahunga Yamata. Asafto bolo. Asafto bolo. Asafto bolo. Asafto bolo. Ayaga suba ya tapa. Bare min krona, bare min krona, bare min krona. Ahunga ya kaffe, amata humba, amata hunga ya sapo, amata kato ya pokong, atapa to ya pokong, ahunga ya mata. Abaset huba, abaset huba, ahunga yamata.
men det är verkligen skillnad på köpedeg jämfört med riktig god hemmasatt egen dag. Mm, ja, det kan hända. Vi är så glada att vi överhuvudtaget har råd med köpedeg i årets budget. Ja, ja, för min del sätter alla degar själv. Mm-hmm. Först bildkvinn och kapsel. Nej, men vad säger du? Och jag heter faktiskt inte Selma. Jag fattar inte hur vi ska hinna bli klara. Va? Anna och Albin kommer imorgon klockan 11 och då är vi på jobbet. Ja, det är väl inga problem. Vad är potatisen? Jag vet, om Anna och Albin är lediga kan väl de göra klart allting. Det är orättvist att ni jobbar hela dagarna. Alla andra spelar spel med sina barn på julafton. Mm. Men gör de väl inte heller? Det måste väl vara folk som jobbar på julafton, va? Kirurger och busschaufförer och alla möjliga. Var är potatiskolan? Vad är kirurger? Där. Ja, det är sådana som opererar människor. Vi är ju lediga hela kvällen. Då ja. Men då kanske jag somnar för länge sen. Elin, är det här den enda potatiskolan vi har? Va? Nej, jag måste rusa nu. Det är i alla fall bra betalt när man sorterar julkort. Du? Det. Puss. Mm, puss. Mimi, om någon skickar ett julkort till mig så... Puss, kaka. Puss. Mm. Gå och kissa. Mm. Mimi, du måste följa med mig ikväll. Ja, jag vet att det är långtråkigt. Jag jobbar bara till 10, sen stänger julensvalen. För hela julen? Nej, så kul ska vi inte ha. På julaftons förmiddag är den där stora lunchen när ägaren ska visa upp sitt flotta julbord för alla sina viktiga kunder. Men det går längre ut, va? Äckligt. Gå och kissa. Jag hinner inte. Santo Natal. Maskinen borde alltid vara sönder. Ja, det är ju inte du som diskar, va? Kom nu pojkar så äter vi. Pojkar? Ska inte jag äta något? Är du med såklart? Mm, Rolfsson. Har du lyckats med? Jag har det. Ska vi gå nu, Mimmi? Mm, vänta. Jobbar ni imorgon? Mm. Vi kan ju inte lämna här Traxi ensam på julafton. Nej, just det. Nej, nu går vi, Mimi. Jag har glömt en sak. Mm. Har du glömt en sak? Ja, börjar bli lika vidrig som jag. Vad tung den var. Titta vad jag har fått. En äkta dagbok med lås. Mm. Av den engelska tomten. Mm. Vad han förstår. Mm.
God jul, Mimmi. God jul. Puss. Du, vi ses om några timmar. Mm. Pappa, är granen klädd? Ja, nej, den är inte riktigt. Men tala gärna med mamma om det. Hej då, Mimmi. Hej då. God jul, Mimmi. Ja. Du blir inte orolig nu. Anna kommer och ringde och frågade om jag skulle hjälpa henne med att duka. Om hon skulle hjälpa mig med att duka julbordet sen. Och det tänkte jag att det kommer att hjälpa till med. Så hon kommer sen, men du får vara ensam en liten stund. Men det gör ingenting, va? Lite var jag. En gammal fin melodi som vi ska ha sångar ut, tycker jag. Den heter Det brinner en eld. På en farfar. Ja visst, ja. Vi grävde inte upp honom i år. Det var för fullt oväder och så hade vi inte tid. Vem är det, Anders? Ingen! Här får du. Fast det där med Ralf Jonssons pappas fisk var sant. De gör så i Tjeckoslovakien. De har fiskare i badkaret. Och idag tog jag upp den. Den var jättestor. Hej då. Du, jag måste säga det är en viktig grej. Vadå? Jo, det finns faktiskt ett monster i skåpet på frökens kontor. Vad bra att du kom, Mimmi. God jul, Mimmi! God jul, Plutten. Trodde du hade rymt för att det var så stökigt här. Här var det inte så stökigt. När ska vi äta? Gud! Bröd, då skulle jag vara med. På restaurangen då, när chefen kom med alla sina gäster och skulle inspektera det stora julbordet. Det var någon som hade bytt ut grishuvudet. Nej, det är inte sant.
blev förvånad och chefen blev jättearg. Men sen började alla skratta, då började han också skratta. Oj, lilla gris.